Anna Brolin visar upp relationen med TV4-kollegan, Stora Lyckan. Anna Brolin ler från öra till öra med kollegan, och nu har hon mer att säga om relationen. Anna Brolin, 44, är en av TV4:s många populära programledare som vi ser ratta efter Fem och Farmen. Det råder inga tvivel om att hon trivs bra på sitt jobb och hon har även kommit nära sina kära kollegor. Ja, flera gånger har Anna visat upp privata träffar med olika TV4-profiler, och nu har det hänt igen, och Annas lycka går inte att ta miste på. Anna Brolins lycka med TV4-kollegan. Anna är djupt uppskattad på kanalen. På hennes födelsedag för några veckor sedan överraskades hon av kollegan Henrik Alsterdal, 44, med tårta i direktsändning. Och kort innan det fick vi se hur Anna åt middag med sex andra TV4-profiler, vilket självklart dokumenterades på bild. Och nu har Anna minglat med en annan gammal TV4-personlighet som hon uppenbart står mycket nära. Susanne Sjögren, 50. Tillfället var speciellt. Närmare bestämt Susans bröllop med kärleken Pontus Westergren, och Anna kunde redan tidigare i veckan sätta ord på lyckan hon känner kring kärleksceremonin. Vi nyper oss fortfarande i armen och tackar ödmjukast för att vi fick vara med och uppleva er ljuvliga dag och kärlek, skrev hon då bland annat på Instagram. I en ny intervju med Expressen kan Anna berätta mer. Här ger hon verkligen en unik inblick i kändisbröllopet. Anna Brolins nya ord om glädjen. Anna berättar om sitt klädval på bröllopet där hon stack ut bland de övriga gästerna. Det blev en turkosgrön klänning, och en hatt faktiskt. Även om det inte var ett hattema. Men det var perfekt för det var ju supervarmt. Jag behövde inga solglasögon, bara hatten, säger hon, och lägger till att hon var den enda med hatt. Och detta blev faktiskt något av en happening på bröllopsfesten. Hatten blev snodd lite senare på kvällen och gick laget runt bland bröllopsgästerna. Hatt är ändå lite underskattat. Jag älskar hattar, kepsar och mössor överlag. Underbart. Och underbart att få höra mer om Susanne bröllop, och få en glimt av hennes fina relation med Anna.